Ja, då befinner jag mig på Prästgårdsängens förskola, avdelning Lingonet. Och jag är här för att ni har startat upp en blogg. Och vi ska först säga era namn här. Vill ni säga här från vänster till höger här, vilka ni är, vad ni heter? Jag heter Evelina Johansson, jag är vikarie på Prästgårdsängen. Linda Johansson, förskollärare. Sofia Olsson, barnskötare. Ja, blogg, det verkar ju häftigt och sådär. Men vad är syftet här i förskoleverksamheten med detta? Ja, syftet är att vi ska kunna nå ut till föräldrarna lätt. Och kunna dokumentera snabbt och lätt på plats. Och även göra barnen delaktiga i dokumentationen, den vardagliga i verksamheten. Okej, ni har ju redan satt igång här. Vad är det för vardagshändelser som ni har dokumenterat hittills? Vi tänkte att vi skulle gräva ner en liten bräda med lite olika material på den. Och där barnen fick vara med och hjälpa till att dokumentera och vara med och gräva och fixa. Och det dokumenterade vi och lade ut på bloggen direkt när det väl hände. Och så fick föräldrarna se sen om de ville. Hur fungerar det här med att föräldrarna får se det här? Är det en öppen blogg eller en stängd blogg? Eller hur fungerar det? Det är en stängd blogg, bara för föräldrar på våran avdelning. Och de får ett mail varje gång vi lägger in något nytt i bloggen. Så kan de öppna och komma åt bloggen genom sin mail. Har ni fått några kommentarer från föräldrahåll på det här än? Inte om det vi har skrivit, va? Utan det är mer att det är en rolig idé när de har lämnat sina adresser. Mm. Ja, men gud vad spännande. Ja, det är ju ganska nystartat, så det har inte kommit. Ja, precis. Vad använder ni för typ av verktyg när ni gör den här bloggen då? Vi har en iPad och sen har vi varsin iPhone som vi använder också. Så vi kan ha och dela nätet med och även använda när vi är iväg i skogen. Eller bara är på gården eller inne i verksamheten. Mm. Vad använder ni för bloggverktyg för det här? Posteros. Det använder vi. Mm. Funkar det bra? Ja, det funkar bra. Det är snabbt och smidigt och enkelt. Ja, jag vet ju också att ni är i full fart med att ladda ner en massa appar och sånt där också på den nya iPaden som någon av er tre lägger mest beslag på. Har ni hittat något roligt ändå? Har ni något hett apptips så här i slutet? Det känns som att det är jättemånga. Så får man liksom se vilka barnen använder mest. Och så får man liksom nästan välja lite ut efter det sen också. Mm. Självklart ska de vara pedagogiska med. Men de ska ju tycka att de är roliga också. Det spelar ingen roll om den är superpedagogisk. Och barnen tycker att den är kul. För då kommer inte de använda den ändå. Mm. Så att. Får man se. Vad det blir. Ja, okej. Okay. Ja, men då tackar jag er så mycket. Hej då.